Hallå? Ett spöke! Oj då, jag ville inte skrämma. Besök Irland, den gröna ö. Landet med vänligt folk. Oh boy, vänligt folk! Den gröna ö. Jag borde veta. Åh, men här McMiser. Madame, jag vill ha min hyra nu. Här är allt jag har, McMiser. Bäst att du får fram resten av din morgon, annars blir vrääktaaa. Var inte orolig mamma, jag ska fånga oss en pyssling och reda ut all. Jag vill verkligen träffa dessa vänliga människor. Oh, jag heter Pyssling! Pyssling? Inte jag någon pyssling, jag heter Casper. Du är en pyssling, jag tog dig. Ditt hedersord är att ge mig din gyllene kruka. Gyllene kruka? Åh, visst, gyllene kruka. Förstås, varför inte? Vänta här bara så ska jag hämta den. Försök inga trick nu här, pyssling. Kom ihåg ditt hedersord. Var kan jag hitta en gyllene kruka? Majs, vilken idé! Det liknar faktiskt guld. Oj då, oj då, oj då, oj då. Oj då, oj då, oj då, oj då. Nej, det var som åken. Åh, tackar herr Pyssling. Nu blir min stackars mamma säkert lycklig. Är du fax, Pyssling? Du kan inte gå ut och ge mig din gyllene kruka. Och jag lämnar inte förrän du gör det. Nu kommer jag ihåg. Jo, guldet finns nere på sjöbotten. Kom ihåg det, Pyssling. Inga fler trick. Nu fixar du Pyssling, gå iväg upp din gyllene kruka. Fast. Det sker ju min pyssling här, McMiser. Det är min pyssling.
Det är min pyssling, det är min pyssling. Du, min fina pyssling, kräver jag din gyllene kruka. Allt är bara ett missförstånd, farbror. Jo, för jag låtsas vara en pyssling för den lille pojken. Kagel, ni får ta det! Det blir en fin present till min stackars lilla mor. Kaffe Pyssling, var är du? Du är verkligen busig du, Casper Pyssling.